30 497 vänsterprofilen Robin Zachariet blev boende Bagarmossen när SVT ville undersöka hur tryggt området är. Efter skjutningen av vänsterprofil blev boende, som intygade är, väldigt tryggt publicerat 22 september 2018 klockan 16.42 inrikes. I onsdags kväll sprang kriminella omkring och sköt på varandra i Bagarmossen i Stockholm. Två skadades och en person misshandlades svårt. Efteråt intervjuade en boende i området som intygar att det är väldigt tryggt. Personen är dock en känd vänsteraktivist. Gilla artikeln på Facebook. Det var vid 23-tiden i onsdag som polis och ambulans kallades till Stockholmsförorten Bagarmossen på grund av skottlossning. Gärningsmän från två olika grupper hade sprungit omkring i Bagarmossens centrum samtidigt som de sköt på varandra. Två personer skottskadades och en blev kraftigt misshandlad. Efteråt sände SVT Stockholm ett inslag där den till synes planlöst utvalde boende Bagarmossen, Robin Zachariet, får förklara för svenska folket hur väldigt tryggt området egentligen är. Det är jag som säger att Bagarmossen är Guds utvalda förort. Robin Zachariet, Robin Zachariet, jag kan bara prata för mig själv och den allmänna känslan jag får, men jag brukar skämtsamt säga att Bagarmossen är Guds utvalda förort just för att det är väldigt tryggt generellt, säger han till SVT, men sen kan det såklart inträffa undantag, menar han, jag skulle säga att folk här ändå känner sig trygga, säger han. SVT påpekar att trots att flera personer sköts i området under onsdagskvällen känner Robin Zachariet som bott i där de senaste 5 åren sig trygg i sitt närområde. Problemet är bara att Robin Zachariet är en känd vänsterprofil som bland annat är chef för skift.org, som tidigare hette Alliansfritt och som bedrev mot alliansregeringen. Han har även tidigare varit politisk sekreterare i Socialdemokraterna, något även ny uppmärksammat Zachariet också på vänstersajten Politis. SVT Stockholm intervjuar känd vänsterdebattör som mannen på gatan. Ytterst oprofessionell för att inte säga vilseledande. Sådant här undergräver public service trovärdighet, säger GP-ledaren Håkan Boström på Twitter. Fria tider söker SVT för en kommentar. SVT Stockholm intervjuar känd vänsterdebattör som mannen på gatan. Ytterst oprofessionellt, för att inte säga vilseledande. Sådant här undergräver public service trovärdighet. Håkan Boström, Kan Boström, boende i Bagarmossen dagen efter skottlossning och mordförsök. Jag kan bara prata för mig själv, men jag brukar säga att Bagarmossen är Guds utvalda förort på grund av att det är så tryggt här. SVT Stockholm, SVT Stockholm.